Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om Sveriges demokratiska system. Vi går igenom vad demokrati betyder. Vi tittar också på hur man kan delta. Och vi pratar om vad som kan hota demokratin. Till sist tar vi upp segregation och integration. Vi börjar med grunderna. Vad betyder demokrati? Ordet kommer från grekiskan. Det betyder folkstyre. I en demokrati utgår makten från folket. Medborgarna kan påverka beslut. De kan välja mellan olika politiska alternativ. De som får makten kan bytas ut. En viktig del av demokratin är fria val. Fria val betyder att alla har en röst var. Alla kan säga sin åsikt utan hot. Det ska finnas flera partier att rösta på. Valen ska vara hemliga. Man ska aldrig behöva berätta hur man röstade. Man har också rätt att inte rösta. Det är helt okej. Demokrati handlar också om yttrandefrihet. Yttrandefrihet betyder att man får säga vad man tycker. Man får också skriva vad man tycker. Alla grupper och partier får övertyga andra om sina idéer. En annan viktig sak är rättssäkerhet. Rättssäkerhet betyder att lagarna gäller för alla. Ingen får dömas utan en rättvis rättegång. Det skyddar oss från orättvis behandling. Nu ska vi prata om hur demokratin blir stark. För att demokratin ska fungera måste alla ta ansvar. Skolan i Sverige bygger på demokratiska värderingar. I skolan lär sig elever om sina rättigheter. De lär sig hur samhället fungerar. De lär sig också varför man ska rösta. Demokratin blir starkare när många deltar. Här är några sätt att delta. Man kan rösta i politiska val. Man kan bli medlem i ett parti. Man kan gå med i en organisation. Man kan starta en egen förening. Man kan kontakta politiker. Man kan demonstrera. Man kan skriva på namninsamling. Man kan prata politik med vänner. Man kan kontakta journalister. Man kan skriva debattartiklar. På jobbet kan man påverka genom facket. Man kan lämna förslag till sin kommun. Det finns alltså många sätt att vara med. Nu kommer vi till hoten mot demokratin. Det finns saker som kan skada demokratin. Ett problem är lågt valdeltagande. Det betyder att få människor röstar. Varför röstar inte alla? En del litar inte på politiker. Andra känner att deras röst inte spelar roll. När färre röstar får de mindre inflytande. Skillnaderna i samhället kan också öka. Ett annat problem är falsk information. Ibland sprids falsk info på sociala medier. Målet kan vara att skapa konflikter. En del sprider också hat. Politiker och journalister kan bli hotade. Då kan de bli rädda för att delta i debatten. Det är allvarligt för demokratin. Därför måste information vara sann. Samhället måste skydda dem som deltar i debatten. Nu till den sista delen. Vi ska prata om segregation och integration. Segregation betyder att människor lever åtskilda. Det kan bero på inkomst. Det kan också bero på etnisk bakgrund. Integration betyder motsatsen. Det betyder att människor med olika bakgrund lever nära varandra. De känner sig som en del av samhället. I ett segregerat samhälle har människor olika tillgång till service.
Vissa områden kan kännas otrygga. Människor kan leva med lite kontakt med andra. Då minskar förtroendet för myndigheter. Det politiska engagemanget kan också minska. Segregation kan alltså försvaga demokratin. Vad kan man göra åt det? Politiker brukar föreslå språkutbildning. Ett annat förslag är olika typer av bostäder i samma område. Tanken är att människor ska leva närmare varandra. Nu sammanfattar vi. Demokrati betyder folkstyre. Fria val och yttrandefrihet är grunden. Alla kan delta på många sätt. Lågt valdeltagande och falsk information är hot mot demokratin. Segregation kan också försvaga demokratin. Integration handlar om att föra människor närmare varandra. Det här var Sveriges demokratiska system. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.